Snälla, kan jag låna din telefon? Alltså, jag har inte så mycket pengar på min telefon. Jag måste prata. Men vadå, vem ska du prata med? Men öppna ditt hjärta på 91,6. Men vadå öppna ditt hjärta, vad är det? Det är Malak och Miriam. Jaha, okej, vad har de för telefonnummer då? 08 517 812 00. Okej. Hej, välkommen till programmet Öppna ditt hjärta med Malak och Miriam.